of Roos. Ja, redan, det är Stavros. Duktig, Alice. Detta är Stavros redan. Dubbelbubbel. Ja, duktig, det är dubbelbubbel. Redan. Duktig, Alice. Detta är dubbelbubbel, redan. Roboten. Ja, redan, det är roboten. Duktig hund. Detta är roboten. Duktig Bobbe. Skallran. Duktig Alice. Skallran. Redig hund. Duktig Alice. Detta är skallran. Rågryggad. Duktig Alice. Rågryggad. Detta är rågryggad. Duktig Bobbe. Chris. Ja, duktig hund, det är Chris. Duktig bebis. Detta är Chris. Ja, det är hon. Stig. Duktig hund, det är Stig. Detta är Stig, duktig hund. Stora Piff. Ja, det är stora Piff. Det är stora Piff, duktig bebis. Haribo. Ja, duktig, det är Haribo. Detta är Haribo. Algot. Duktig, det är Algot. Detta är Algot, duktig hund.